kommer möjligheten för Pettersson och det tar i stolpen. Och... Efter ett dåligt byte när Olofsson driver kanten, två killar går på samma. Och Pettersson får ju helt fritt då. Ja, Haukeland hade hjälp av stolpen där. Modo är en millimeter ifrån Tossler som återvinner på Kitta Grundström. Och Rädd som vinner tillbaka här möjligheten för Ytterdell. Möjligheten igen för Olofsson. Och den här returen blir farlig för Olofsson igen. Och smyger sig Torp upp. Olofsson, ja. Den här kommer Tossler. Den här kedjan. Och det är Herska som avlossar skottet. Bridge. Det är Torp den där gången som inte ligger en tackling. Hedberg. Grundström. Och där kommer ju möjlighet igen för Grundström. Nu gör det där riktigt starkt. Baka pucken också, har med sig mycket skymning framför Haukeland. Men inte. Forsberger, han har med sig Harry. Grundström som ändå röder ut det och så hamnar den där hos Haukeland. Som för... Han provar. Och returen blir ju farlig och det blir 1-0. Och det är Jon Knut som kliver fram och gör 1-0 till Leksand. Hittar till Janos Harry, här öppnar det sig för Amner. Sätter på Harry. Öppnar sig för Kostler, han har med sig Grundström. Jakobsson har det med också. Här kommer Martin Grönberg. Slänger i sig Hedman i skottläge. Där kommer möjligheten för Torp i sin fulpola. Thomas Olofsson. Det är Torp som kvitterar! Niklas Torp gör 1-1! Jag tycker man vill, men... Och här möjligheten igen. Noah Welch gör det där på egen hand. Grundström finns framför kassen och det är nära självmål. Tur är Haukeland väldigt vaken. Vi ser det är ingen kraft på den här pucken i och för sig. Finns Postler inne framför kassen och den där returen hugger Grundström. Han har Grundström inne framför kassen, hittar till Welch och så Grundström. Herska med öppet läge, Sean Herska! Och den där returen ligger ju lös och det... Den här pucken bakom Haukeland. Ja, där har Leksandsmålvakten inte riktigt koll på situationen. Skottet från Skröder, då är det Richie som fyller på Skröder. Signalen, eller får de en möjlighet till? Ja, de skapar ju ett läge till det sista som händer.